Lektion 1. Hur ofta kommer du till den här parken? Hur ofta kommer du till den här parken? Jag försöker komma minst en gång i veckan. Det är ett bra sätt att varva ner efter en hektisk vecka. Det låter trevligt. Jag brukar komma hit varannan vecka. Det finns så mycket att njuta av. Absolut. Visste du att den här parken täcker över 200 hektar? Det är en av de största grönområdena i staden. Jag visste inte att den var så stor. Vad gillar du mest med det? Jag älskar mångfalden av spår. Det finns över 5 miles av vandringsleder. Perfekt för en bra vandring. Och djurlivet här är också fantastiskt. Jag har sett rådjur och olika fåglar under mina besök. Exakt. Denna park är hem för över 150 fågelarter, vilket gör den till en utmärkt plats för fågelskådning. Det är imponerande. Det är trevligt att ha en så naturlig flykt nära staden. Visst, parker som denna är avgörande för vår mentala hälsa och välbefinnande. De ger ett utrymme att ansluta till naturen. Jag håller helt med. Jag känner mig alltid uppfriskad efter att ha tillbringat tid här. Jag också. Det är en bra påminnelse om hur viktigt det är att skydda dessa grönområden. Lektion 2. Tycker du om maten? Har du någonsin tänkt på hur mycket glädje mat ger in i våra liv? Absolut. Visste du att smak är ett av våra 5 sinnen, och det spelar en enorm roll i vår njutning av mat? Rätt. Och det är fascinerande att det finns över 10 000 smaklökar på våra tungor, var en ansvarig för att upptäcka olika smaker. Exakt. Dessutom varierar kulturen kring mat så mycket. Till exempel, i vissa länder, att dela måltider är en viktig del av det sociala livet. Jag älskar det. Mat kan också väcka minnen och känslor. Studier visar att vissa dofter kan utlösa levande minnen från vårt förflutna. Ja, och det är intressant att doften av mat faktiskt kan förbättra vår uppfattning om smak, vilket gör det roligare. Det är vettigt. Jag läste att en genomsnittlig person spenderar cirka 67 minuter om dagen på att äta. Det är en hel del tid som ägnas åt njutning. Visst, och det handlar inte bara om att äta. Matlagning kan också vara ett kreativt utlopp för många människor. Absolut. Matlagning möjliggör självuttryck och kan vara ett roligt sätt att utforska olika kulturer genom deras kök. Och med så många matalternativ tillgängliga, från gatumat till gourmetmat, det finns något för alla att njuta av. Lektion 3. Vilken stad ska du åka till? Så vad tänker du åka på din nästa resa? Jag har funderat på några städer, som Paris eller Tokyo. De har båda så rika kulturer. Paris är fantastiskt. Visste du att staden är känd som ljusets stad och har över 70 miljoner besökare varje år? Det är imponerande. Tokyo är också fascinerande, med sin blandning av traditionell och modern arkitektur. Absolut. Och det är den mest folkrika staden i världen med över 37 miljoner människor i storstadsområdet. Wow, jag visste inte att den var så stor. Vad sägs om matscenen i dessa städer? Paris är känd för sina bakverk, särskilt croissant och macarons, medan Tokyo erbjuder otrolig sushi och ramen. Båda låter läckra. Vad sägs om de historiska platserna i dessa städer? I Paris kan du besöka Eiffeltornet och Louvren som rymmer tusentals konstverk, inklusive Mona Lisa.
Och i Tokyo finns det historiska Sensoji-templet, som går tillbaka till 645 efter Kristus. Det är ett måste se. Det verkar som om båda städerna har så mycket att erbjuda. Det är svårt att välja. Jag vet, rätt. Varje stad har sin unika charm och upplevelser att utforska. Lektion 4. Mat att köpa i snabbköpet. Har du någonsin tänkt på hur du navigerar i en stormarknad effektivt? Absolut. Det finns så mycket att välja mellan. Det kan vara överväldigande. Rätt. Visste du att den genomsnittliga stormarknaden har över 30 000 produkter? Uau, det är mycket. Och det är viktigt att veta vad man ska leta efter. Exakt. Färska råvaror är nyckeln. Frukt och grönsaker är fyllda med vitaminer och mineraler. Jag läste att äta en mängd olika färgglada frukter och grönsaker kan minska risken för kroniska sjukdomar. Ja, och glöm inte hela korn. De ger viktiga fibrer och näringsämnen. Jag har också hört att magra proteiner är viktiga för muskelhälsan. Exakt. Mat som kyckling, fisk och baljväxter är bra alternativ. Och hur är det med mejeri? Jag vet att det är en bra källa till kalcium. Ja, Mejeri med låg fetthalt eller fettfritt kan hjälpa till att upprätthålla starka ben. Det verkar som att göra välgrundade val verkligen kan påverka vår hälsa. Definitivt. Dessutom kan förstås av etiketter hjälpa till att undvika bearbetade livsmedel med mycket socker och natrium. Lektion 5. Vill du spela datorspel? hallå, vill du spela ett datorspel? Visst. Visste du att spelindustrin är värd över 159 miljarder dollar? Det är otroligt. Och det växer varje år, eller hur? Absolut. Faktum är att det finns mer än 3 miljarder spelare över hela världen. Vad tror du gör spelande så populärt? Det är ett bra sätt att få kontakt med vänner och uppleva uppslukande berättande. Det är sant. Dessutom visar studier att spel kan förbättra problemlösningsförmåga och handliga koordination. Exakt. Och många spel främjar lagarbete och strategiskt tänkande. Jag har också hört att vissa spel kan hjälpa till att minska stress. Det är en cool fördel. Ja, det kan vara en rolig flykt från verkligheten. Det är fascinerande hur spelandet har utvecklats. Rätt. Med så många genrer finns det något för alla att njuta av. Exakt. Låt oss välja ett spel och komma igång. Lektion 6. Hur ska vi marknadsföra vår marknadsföringsplan? Så, hur tycker du att vi ska marknadsföra vår marknadsföringsplan? Väl, jag tror att det är viktigt att använda sociala medieplattformar. Över 4,5 miljarder människor använder sociala medier över hela världen. Det är en enorm publik. Vilka specifika plattformar tycker du att vi bör fokusera på? Plattformar som Instagram och Facebook är bra för visuellt innehåll, medan LinkedIn är perfekt för B2B-marknadsföring. Intressant. Jag läste också att e-postmarknadsföring har en avkastning på $42 för varje dollar som spenderas. Det är imponerande. Absolut. Att skapa riktade e-postkampanjer kan verkligen driva engagemang med vår publik. Och hur är det med content marketing? Jag hör att det är viktigt för att bygga varumärkesmedvetenhet. Ja, innehållsmarknadsföring genererar 3 gånger fler leende än traditionella marknadsföringsmetoder, vilket är betydande. Det är vettigt. Vi bör också överväga influencerpartnerskap för att nå bredare publik, eller hur?
Definitivt. Influencer marknadsföring kan ge en avkastning på upp till 11 gånger investeringen, vilket är ganska effektivt. Wow, det här börjar bli spännande. Det låter som om vi har många bra alternativ att utforska. Visst! Med rätt strategier kan vi verkligen få vår marknadsföringsplan att sticka ut. Lektion 7. Balans mellan arbete och liv. Har du lagt märke till hur många människor kämpar med balans mellan arbete och privatliv idag? Absolut. Forskning visar att cirka 60% av de anställda känner sig överväldigade av sitt arbetsansvar. Det är ett betydande antal. Det påverkar verkligen deras mentala hälsa också. Ja, studier tyder på att dålig balans mellan arbete och privatliv kan leda till ökad stress och utbrändhet. Och det handlar inte bara om stress. Det kan också påverka produktiviteten. Exakt. Företag som främjar en sund balans mellan arbete och privatliv ser en 20% ökning av anställdas produktivitet. Det är imponerande. Vilka är några vanliga tecken på dålig balans mellan arbete och privatliv? Vissa tecken inkluderar att känna sig ständigt trött, försumma personliga relationer och ha problem med att koppla bort från jobbet. Det låter som en tuff situation att vara i. Men varför är det så viktigt att ta itu med denna fråga? Att ta itu med balans mellan arbete och privatliv är avgörande eftersom det kan förbättra det övergripande välbefinnandet, vilket leder till lyckligare och friskare anställda. Det är vettigt. Ett balanserat liv kan också leda till bättre arbetstillfredsställelse. Absolut. När anställda känner sig balanserade är de mer engagerade och motiverade på jobbet. Lektion 8. Ska vi träna lite efter frukost? Vad tycker du om att träna lite efter frukost? Jag har hört att det kan vara fördelaktigt för matsmältningen. Exakt. Studier visar att lätt träning kan öka ämnesomsättningen med upp till 15% efter en måltid. Verkligen. Jag visste inte att det kunde ha en sån inverkan på ämnesomsättningen. Ja, dessutom kan det hjälpa till att reglera blodsockernivån, vilket är superviktigt. Det är vettigt. Jag antar att det kan förhindra dessa energikraft efter måltiden, eller hur? Absolut. Forskning tyder på att även en kort promenad efter att ha ätit kan hjälpa till att stabilisera energinivåerna. Och jag har hört att det kan förbättra humöret också. Ja, motion frigör endorfiner, vilket kan förbättra ditt övergripande humör och minska stress. Låter som en win-win situation. Jag kanske bara ger det ett försök. Du borde. Det är ett enkelt sätt att börja dagen på en positiv ton. Jag älskar tanken på att kombinera frukost med lite rörelse. Lektion 9. Kommer vi att anlända till Paris före middagstid? Så, tror du att vi kommer till Paris före middagstid? Ja, det beror på flera faktorer som vår avgångstid och trafikförhållanden. Rätt. Jag läste att den genomsnittliga restiden från London till Paris med tåg är cirka 2 timmar och 15 minuter. Exakt. Om vi åker tidigt kan vi undvika morgonens rusningstid, vilket kan ge extra tid till vår resa. Det är vettigt. Dessutom är Eurostar-tågen kända för sin punktlighet, med en prestationshastighet på cirka 90% i tid. Ja, och vi bör också överväga den tid det tar att komma till tågstationen och gå igenom säkerhet. Det är sant. Om vi räknar in cirka 30 minuter, för det borde vi ha det bra så länge vi lämnar klockan 8. Exakt!
Så om vi håller oss till vårt schema bör vi definitivt anlända till Paris före middagstid. Jag kan inte vänta. Det ska bli fantastiskt att utforska staden direkt efter att vi anlänt. Absolut. Tänk bara på alla sevärdheter vi får se. Lektion 10. Jag skulle vilja köpa några drinkar. Hallå, funderar du på att ta några drinkar? Vad brukar du gå för? Jag brukar hålla mig till vatten, men jag älskar att prova nya juicer också. Vatten är superviktigt, eller hur? Det utgör cirka 60% av vår kropp. Exakt. Att hålla sig hydratiserad kan förbättra energinivåerna och den allmänna hälsan. Jag läste att fruktjuicer kan ge viktiga vitaminer som C-vitamin från apelsiner. Det är sant. Men det är bra att titta på sockerhalten i vissa juicer. Ja, och läsk kan vara kul, men de har ofta mycket socker och inget näringsvärde. Exakt. Det är intressant hur vissa drycker kan vara uppfriskande men inte nödvändigtvis hälsosamma. Visst. Jag tror att det handlar om balans och att veta vad du dricker. Absolut. Och det är alltid trevligt att prova något nytt då och då. Så tänker du vatten, juice eller kanske en läsk för idag? Låt oss gå för en mix. Lite av allt låter bra. Lektion 11. Ämnen att studera under kommande läsår. Så har du funderat på vilka ämnen du ska studera nästa år? Jag tycker att STEM-ämnen är riktigt viktiga, särskilt när arbetsmarknaden utvecklas. Absolut. Visste du att jag inom STEM beräknas växa med 8% under det kommande decenniet? Det är en betydande ökning. Vad sägs om konsten? De är också avgörande, eller hur? Definitivt. Studier visar att studenter som är involverade i konstutbildning presterar bättre akademiskt totalt sett. Jag har också hört att humaniora ämnen hjälper till att utveckla kritiska tänkande färdigheter. Ja, faktum är att 93% av arbetsgivarna värdesätter kritiskt tänkande hos jobbkandidater. Det är vettigt. Vad sägs om språk? De blir allt viktigare i vår globaliserade värld. Visst! Tvåspråkiga individer har ofta bättre jobbmöjligheter och intjäningspotential. Det är fascinerande hur varje ämne bidrar till en väl avrundad utbildning. Rätt? Det handlar om att hitta en balans som fungerar för individuella intressen och karriärmål. Jag kan inte vänta med att utforska alla dessa ämnen nästa år. Lektion 12. Studiestrategier. Hej, har du någonsin tänkt på hur studiestrategier verkligen kan påverka akademiska prestationer? Absolut. Jag vet att någonstans av studenter som använder effektiva studietekniker kan förbättra sina betyg med upp till 30%. Det är imponerande. Vad är några av dessa tekniker? En populär metod är Pomodoro-tekniken som innebär att studera i 25 minuter och sedan ta en 5 minuters paus. Jag har hört talas om det. Det hjälper till att upprätthålla fokus och minskar utbrändhet, eller hur? Exakt! Och det finns också aktiv återkallelse där du testar dig själv på materialet istället för att bara läsa om det. Det låter effektivt. Det är som att engagera sig i innehållet istället för att passivt konsumera det. Ja, forskning visar att aktiv återkallelse kan leda till bättre lagring av information. Vad sägs om studiemiljöer? Jag har hört att de kan påverka prestanda också. Du har rätt.
En studie från University of California fann att rörfritt till styrkan kan öka koncentrationen och produktiviteten. Det är fascinerande. Det är vettigt att skapa en miljö som bidrar till lärande. Definitivt. Rätt strategier och miljö kan göra en enorm skillnad i akademisk framgång. Lektion 13. Tillverkning precis i tid. Har du hört talas om just-in-time tillverkning? Det är verkligen intressant. Ja, jag vet lite om det. Det handlar om att minska avfallet, eller hur? Exakt. Det syftar till att producera endast det som behövs när det behövs, vilket minimerar lagerkostnaderna. Jag läste att det har sitt ursprung i Japan med Toyota på 1970-talet. De var verkligen banbrytande för detta tillvägagångssätt. Det stämmer. Och det har hjälpt företag att förbättra effektiviteten och lyhördheten för marknadsförändringar. Jag hör också att det kan leda till produkter av bättre kvalitet, eftersom problem identifieras och hanteras snabbt. Absolut. Genom att ha en strömlinjeformad process kan företag fokusera på ständiga förbättringar. Och det låter som om det verkligen kan gynna småföretag också, inte bara stora tillverkare. Visst, små företag kan anpassa sig snabbt och minska kostnaderna, vilket är avgörande för deras tillväxt. Det är fascinerande hur denna metod har förändrat branschen. Det betonar verkligen effektivitet. Ja, och det handlar också om att bygga starka relationer med leverantörer för att säkerställa snabb leverans. Det är vettigt. Samarbete verkar vara nyckeln till att få just att fungera effektivt. Lektion 14. Programvaruutbildning. Har du haft en chans att utforska programvarusviten ännu? Inte riktigt, men jag har hört att det verkligen kan öka produktiviteten. Absolut. Studier visar att företag som använder ett helt program kan öka produktiviteten med upp till 30%. UAU. Det är imponerande. Vilka specifika verktyg ingår i sviten? Det inkluderar projektledning, rapporteringsverktyg och kommunikationsfunktioner, allt på ett ställe. Det låter bekvämt. Hur hjälper det till med teamarbete? Ja, med allt centraliserat kan teammedlemmar samarbeta i realtid, vilket minskar felkommunikation. Jag förstår det. Så det kan verkligen effektivisera vårt arbetsflöde. Exakt. Dessutom blir det mycket lättare att spåra framsteg, vilket kan leda till bättre projektresultat. Det är vettigt. Jag kan se hur behärskning av dessa verktyg verkligen kan göra skillnad. Visst. Företag som investerar i utbildning för sin program får alltså en betydande avkastning på investeringen. Jag ser fram emot att lära mig mer om det. Låter som en game-genre. Lektion 15. Överensstämmelse med hälsoreglering. Jag har hört mycket om efterlevnad av hälsoregler nyligen. Hur viktigt är det egentligen inom vårt område? Det är otroligt viktigt. Jag minns ett fall där en liten tillsyn i läkemedelslagen ledde till en allvarlig incident. En patient fick fel dosering eftersom medicinerna inte lagrades enligt föreskrifter. Det låter alarmerande. Vad hände sedan? Ja, tack och lov. Personalen fångade i tid, men det lyfte fram hur avgörande efterlevnad är. Enligt den gemensamma konventionen innebär 80% av allvarliga medicinska felkommunikation under patientöverföringar, ofta på grund av bristande överensstämmelse med protokoll. Wow, jag visste inte att statistiken var så hög. Hur säkerställer du efterlevnad på din avdelning?
Vi genomför regelbundna utbildningar och revisioner. Till exempel hade vi nyligen en överraskningsrevision och det var en väckarklocka för alla. Vi hittade flera områden där vi kunde förbättra vår praxis. Det är vettigt. Ledde revisionen till några betydande förändringar? Absolut. Vi implementerade ett nytt system för läkemedelsadministration, vilket har minskat felaktigheterna med 30% sedan vi började använda det. Det handlar om att skapa en säkerhetskultur. Jag ser hur efterlevnad direkt kan påverka patientsäkerheten. Det är mycket ansvar, eller hur? Det är det. Men det är också givande. Att veta att efterlevnad regler skyddar patienterna gör allt värt det. Det är ett lagarbete och alla spelar en roll. Lektion 16. Innovativa inlärningsupplevelser. Jag har hört mycket om hur teknik förändrar utbildning. Har du någon erfarenhet av innovativa inlärningsverktyg? Absolut. Jag använde nyligen en Bittiori eller Triac för en historiekurs. Det tillät mig att utforska forntida civilisationer på ett sätt som läroböcker aldrig kunde. Det låter fantastiskt. Hjälpte det dig att förstå materialet bättre? Definitivt. En studie från University of Maryland visade att studenter som använde verktyg fick 20% högre poäng på tester jämfört med mig som använde traditionella metoder. Wow, jag kan se hur det skulle göra lärandet mer engagerande. Var det några utmaningar du stod inför? Ja, till en början kändes tekniken överväldigande. Jag var tvungen att spendera tid på att bekanta mig med utrustningen. Men när vi gjorde det var det värt det. Jag kan relatera. Jag känner mig nervös för att prova ny teknik ibland. Hur övervann du det? Jag nådde ut till mina klasskamrater för hjälp och tittade till och med på handledningsvideo online. Det gjorde inlärningskurvan mycket enklare. Det är en bra idé. Samarbete kan verkligen göra skillnad. Tror du att dessa verktyg är här för att stanna? Absolut. Enligt en rapport från World Economic Forum förväntas digitalt lärande växa avsevärt och 70% av lärarna tror att det ökar elevernas engagemang. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet. Jag är glad att utforska mer av dessa verktyg själv. Det borde. Att omfamna tekniken öppnar så många nya vägar för lärande. Lektion 17. Campingaktivitet. Hallå! Jag hörde att du gick på camping förra helgen. Det var Var det- fantastiskt. Men vi blev lite skrämda av en plötslig regnstorm. Vi lärde oss vikten av att kolla vädret innan vi åkte ut. Det låter intensivt. Vad gjorde ni när stormen slog till? Vi satte snabbt upp en presenning över vår campingplats för att hålla allt torrt. Jag läste i en campingguide att förberedelse med en reservplan kan rädda din resa. Det är smart. Hade du allt du behövde? Mestadels. Men vi glömde några väsentligheter som extra batterier till vår lykta. Jag lärde mig att det är avgörande att göra en checklista före resan. Jag kan se att det skulle vara till hjälp. Vad var den bästa delen av resan för dig? Definitivt lägereldshistorierna på natten. Det är ett bra sätt att binda. National Park Service föreslår att dela berättelser som ett sätt att få kontakt med naturen och varandra. Det låter som lite roligt. Några tips för någon som vill prova camping för första gången? Absolut. Börja med en enkel campingplats. Packa lager kläder och glöm inte ett första hjälpen-kit. American Camping Association rekommenderar dessa för att säkerställa en säker och trevlig upplevelse.
Lektion 18. När ska du sova ikväll? Jag är inte säker ännu, men jag läser att vuxna ska sikta på 7 till 9 timmars sömn varje natt. Det stämmer. Sömn är avgörande för vår allmänna hälsa och välbefinnande. Exakt. Brist på sömn kan leda till problem som minskad koncentration och humörsvängningar. Och visste du att kronisk sömnbrist kan öka risken för allvarliga hälsoproblem? Ja, jag läser att det till och med kan påverka ditt immunsystem och hjärthälsa. Det är fascinerande hur viktigt sömn verkligen är. Det är som en återställningsknapp för våra kroppar. Absolut. Dessutom kan kvalitetssömn förbättra ditt minne och kreativitet också. Jag borde nog börja avveckla tidigare ikväll då. Vad sägs om dig? Jag tror att jag ska försöka komma till sängs vid 10. Det är en bra tid att ladda för nästa dag. Låter som en plan. Sömn gör verkligen skillnad. Visst, här är en god natts sömn. Lektion 19. Vår helgplan. Så, vad är planerna för helgen? Har du något spännande uppradat? Absolut. Jag funderar på att vandra. Visste du att vandring kan minska stressnivåerna? Det låter jättebra. Jag läste att spendera tid i naturen kan öka ditt humör avsevärt. Exakt. Dessutom är det ett bra träningspass. En 30 minuters vandring kan bränna cirka 200 till 400 kalorier, beroende på intensiteten. Jag visste inte att det brände så många kalorier. Vilket spår planerar du att slå? Det finns en vacker stig i närheten som har fantastisk utsikt över bergen. Det handlar om en 5 mils slinga. Låter fantastiskt. Jag kanske går med dig. Jag har hört att vandring kan förbättra kreativiteten också. Ja, studier visar att spendera tid utomhus kan förbättra kreativ problemlösning med upp till 50%. Det är en bra anledning att komma ut. Vad mer har du planerat för helgen? Jag vill också kolla in den nya konstutställningen i centrum. Konst kan väcka glädje och inspirera kreativitet. Jag älskar den idén. Plus att besöka gallerier kan hjälpa till att stödja lokala konstnärer och kultur. Exakt. Att engagera sig i konst och kultur är ett bra sätt att varva ner och lära sig något nytt. Lektion 20. Skriv ut en kopia av kontraktet. Hallå, jag var precis på väg att skriva ut en kopia av ett kontrakt. Vet du stegen för att göra det? Visst. Först måste du se till att du har ett dokument öppet på din dator. Förstod det. Efter det, vad är nästa? Därefter vill du kontrollera dina skrivarinställningar för att säkerställa att allt är korrekt inställt. Rätt. Jag har hört att det kan vara väldigt viktigt att ha en fysisk kopia. Exakt. En fysisk kopia kan fungera som rättsligt bevis vid tvister. Och det hjälper till med journalföring också, eller hur? Ja, att lagra fysiska kopior kan vara enklare för referens och organisation. Jag förstår. Så, hur är det med den faktiska tryckprocessen? När du är redo klickar du bara på utskriftsalternativet och väljer din skrivare från listan. Det låter enkelt nog. Några tips om hur du kontrollerar kvaliteten innan du skriver ut. Du kan förhandsgranska dokumentet först för att se till att allt ser rätt ut innan du skriver ut det. Jättebra. Jag känner mig mer beredd att få mitt kontrakt tryckt nu. Fantastiskt. Det är alltid bra att ha en papperskopia till hands för säkerhets skull.
Lektion 21. Projektschema. Så, har du någonsin tänkt på hur avgörande projektschemaläggning är för framgång? Absolut! Ett väl strukturerat schema kan förbättra effektiviteten och hålla alla på rätt spår. Det är intressant att studier visar att projekt med tydliga tidslinjer är 30% mer benägna att slutföras i tid. Rätt. Och utan ett schema kan uppgifter lätt förbisas eller försenas, vilket kan leda till budgetöverskridanden. Exakt. Milstolpar är viktiga kontrollpunkter som hjälper team att mäta framsteg och hålla sig motiverade. Och visste du att användning av program varför projektledning kan förbättra samarbetet och synligheten mellan team? Ja, verktyg som Gantt-diagram hjälper till att visualisera tidslinjer och beroenden, vilket gör det lättare att hantera uppgifter. Dessutom kan regelbundna uppdateringar av schemat hjälpa till att lösa eventuella problem innan det eskalerar. Visst, ett dynamiskt schema möjliggör flexibilitet och snabba justeringar vid behov. Och allt detta bidrar till en högre framgångsgrad för projekt, vilket jag strävar efter. Lektion 22. Heminredning. Har du lagt märke till hur heminredningstrender förändras idag? Absolut! Det är fascinerande hur människor lutar sig mot mer hållbara material nu. Rätt. Jag läste att användning av återvunnet trä kan minska kolavtrycket avsevärt. Och att införliva växter är också en stor trend. De hjälper till att rena luften, vilket gör utrymmen friskare. Exakt. Studier visar att ha växter inomhus kan öka humöret och produktiviteten. Och glöm inte färgpsykologi. Färger kan i hög grad påverka hur vi känner oss i ett utrymme. Ja, till exempel kan blå och gröna skapa en lugn miljö. Medan livfulla färger som gula och apelsiner kan ge energi till ett rum och uppmuntra kreativitet. Det är fantastiskt hur mycket tanke som går till att skapa ett mysigt och inbjudande hem. Absolut. Personliga detaljer som familjefoton eller resesouvenirer gör också en enorm skillnad. Och det bästa är att det inte behöver kosta en förmögenhet. De i projekt kan vara roliga och budgetvänliga. Det är sant. Det finns oändliga idéer online som inspirerar kreativitet och gör dekoration roligt. Lektion 23. Avancerad hotellservice. Har du lagt märke till hur avancerad hotellservice har blivit på sistone? Absolut. Det är fascinerande hur personliga upplevelser verkligen kan förbättra en gästs vistelse. Rätt. Jag läste att hotell som fokuserar på personlig service kan öka gästernas tillfredsställelse med upp till 20%. Det är vettigt. En glad gäst är mer benägen att återvända och rekommendera hotellet till andra. Exakt! Och det handlar inte bara om tjänsten. Atmosfären och bekvämligheten spelar också en stor roll. Visst. Visste du att 70% av gästerna överväger kvaliteten på hotellets bekvämligheter när de väljer var de ska bo? Det är en viktig faktor. Hur är det med personalutbildningsaspekten? Ja, löpande personalutbildning har visat sig förbättra servicekvaliteten, vilket leder till en 15% ökning av positiva recensioner. Det är imponerande. Det belyser verkligen hur viktigt det är att investera i personalutveckling. Definitivt. Dessutom kan en välutbildad personal hantera gästklagomål mer effektivt, vilket är avgörande.
Och låt oss inte glömma tekniken. Många hotell använder appar för sömlös incheckning och serviceförfrågningar. Ja, teknik kan effektivisera verksamheten och förbättra den övergripande gästupplevelsen.